Välkomna till prästgården i Gamla Uppsala. Där det just nu pågår en väldigt spännande arkeologisk undersökning. Och bakgrunden är att Svenska kyrkan tänker bygga ett hus där. Vi befinner oss i Gamla Uppsala som är rikskänt för flera fornlämningar. Framför mig, ungefär 100 meter härifrån, finns de berömda kungshögarna som byggdes någon gång i slutet av 500-talet eller i början av 600-talet. Där man tror att de dåtida kungarna ligger begravda. Där uppe på kullen finns hallen från vendeltid som man har undersökt inom ramen för ett forskningsprojekt. Och sen precis i närheten finns också Gamla Uppsala kyrka. Precis där jag står har det funnits ett hus tidigare. Och sen har man byggt i olika omgångar från 1700-talet fram till mitten av 1900-talet. Och det är därför det har bildats så här tjocka lager som är upp till 1,50 meter tjocka då. Men under har vi även hittat äldre lämningar. Bland annat en brunn som är i bruk i alla fall under 1500-talet och kanske tidigare. Och även en källare som kanske byggs någon gång i slutet av 1500-talet. Där jag står nu, det är den marknivån som motsvarar den som fanns under yngre järnålder. Ungefär mellan 500 efter Kristus fram till slutet av vikingatiden under 1000-talet. Och på den nivån har vi hittat väldigt spännande saker. Den ena båtgraven som är bakom mig, i ytan har den en tydlig form. Så vi såg på en gång att det är en båt. Och ytligt ser man att det finns stenar längs med kanten men även i mitten. Och vi tror att de här stenarna avspeglar någon form av markering ovan jord. Det finns en till båtgrav lite längre bort. Den är skadad, det vet vi. När man byggde källaren i slutet av 1500-talet så har man kapat en del av den här båten. I samband med att man har skadat den andra graven så har vissa föremål hamnat högre upp i de här yngre lagren. Och då har vi hittat några båtnitar. Men vi har även hittat en doppsko till ett svärd. Och det är det metallbeslaget som sitter längst ut på svärdsskidan. Och det är ett väldigt vackert föremål som är ornerat med en stiliserad rovfågel. Förmodligen var det framstående individer i det dåtida samhället som begravdes i båtgravar, i obrända båtgravar. Och vad är en båtgrav då? Det är som namnet antyder, det är en båt man har använt som grav. Och det gjorde man genom att gräva ner en mindre båt i markytan. Och sen har man lagt de döda människorna och gravgods i båtarna som har fungerat som behållare. Båtgravar är som sagt väldigt sällsynta med bara ett tiotal kända båtgravfält. Och sen några enstaka isolerade båtgravar. Och det är väldigt sällan de blir föremål för arkeologiska undersökningar. De mest berömda, det är båtgravfälten i Valsgärde och Vendel som man undersökte redan i slutet av 1800-talet och fram till mitten av 1900-talet ungefär.
Men efter det har man inte undersökt särskilt många båtgravar. Senast var det ungefär för 15 år sedan som man undersökte en båtgrav i Östergötland. Och de man undersökte i Gamla Uppsala, det var i början av 1970-talet. Det vill säga nästan 50 år sedan. Så nu har vi ett unikt tillfälle att med moderna undersökningsmetoder och analysmetoder undersöka två nya båtgravar och få fram massor med ny kunskap.